Welcome to my video! Okej, jag har ett intro. Jag hoppas att det är musik. Okej, i förra videon så hade jag inte musik intro. Det tänkte jag var jobbigt. Här, kolla, lava dörren. Jag drar i spaken. Jag drar i spaken. Och så kommer man in. Oj, mitt ljud. Jag måste fixa det. Så nu hör ni mig bättre. Yay! Okej. Okay. Då var det här då. Nu är videon slut. Kommer ni här på min YouTube igen. Det ska Men alltså, jag har inte hittat diamanter fett länge, alltså. Jag hittar inga mer. Det är jättekonstigt. Och man kanske kan höra att jag är förkyld. För jag är sjuk. Jag måste hugga ved. Så jag kan smälta sten. Men jag tänkte att vi kunde göra något coolt i här års mycket. Men jag vet inte vad. Nej. Jag vet. En sockermaskin. Jag har byggt en sockermaskin på en annan värld. På min andra mobil. Så byggde jag en socker. Farm som jag får socker automatiskt. Och då måste jag dra till nedan förresten. Så på med röstning. Jag kanske ska försöka få netherite i det här avsnittet. Kanske, för jag vill ha netherite. Det behöver jag verkligen. Ja. Ska jag flytta netherportalen hit? Att jag kommer snart tillbaka. Jag ska flytta en nederportal. Kolla nu, jag har 11 nederportal. För där borta är min nederportal. Det är sjukt långt från mitt hem. Så jag hittar. Vi struntar idag. Nu har jag 10 nederblock. Jag vill flytta nederportalen hit. Istället. Så jag behöver springa så långt till nederportalen för det tar fett lång tid. Så jag tänker bygga en nederportal. Och den är hem någonstans. Men jag har någon mat på mig. Ja, det har jag. Lite så mycket. Och grisen säger att jag äter kött. När jag var inför nybörjare på Minecraft. Vet du vad jag gjorde? Jag hade mina kompisar eller så. Min brorsa och min kompis. Vet du vad de sa? Matar den så du får en som vän. Och då bara, vet du vad jag försökte göra? Jag försökte mata den med dens egna kropp. Jag hade dödat en gris och tog det här köttet och försökte mata den med den. Alltså jag var ju jättekonstig. Som att den vill äta sig själv. Kannibalgrisen ska vi kalla den då. Var ska jag ställa portalen? Här kanske. Här är det ju inget. Så jag bygger nederportalen här. Så. Nej, jag tror det var en som där när basen springer. Det hände i dag. Och jag tycker jag gör en video varje dag. Men jag vet inte riktigt. Jag vet inte riktigt vilken tid jag lägger ut dem. Jag lägger ut dem typ varje tid. För jag laddade min mobil skitmycket. Alltså. För den
Vi får slut på vårt liv så snabbt. För jag spelar så mycket. Där nu kommer jag på att man behöver ju bara två luckor. Vänta, jag kan bygga bort här lite för jag har ingen netherite kvar. Eller netherite. Varför har jag sagt netherite hela... Jag har sagt netherite i hela avsnittet. Skriv det i kommentarerna om jag skriver, säger bara netherite. För jag är det istället för en sån här block. Det räckte perfekt. Och precis alltså. Åh, nice. Nu ska jag gå längre. Mitt hus sprängdes nästan. Mitt rum nästan en gång här. Och det sprängdes. Så nu heter det där facklan. Facklan i ansiktet när jag sover. Det är fett jobbigt. Så nu har inte den kvar. Ska jag lägga det lite detaljer på den här. Nederportalen. Vänta, jag har inte öppnat den. Skit, det är ingen sån tänd stil. Här någon... Man kan höra... Men jag måste ha en spade och gräva. Vad ska jag gräva? Det är ingen som vet. Men, finns det... Alltså det är hela tiden sånt här grus i vägen, men nu hittar jag inget. När man inte ska hitta det, då finns det. Finns det mer? Där. Det är lagg bredvid mig. Ja. Lagg. Vad är lagg för något? Jag brukar säga lagg ibland. Det är lägg. Jag vet inte hur man säger. Vad heter? Äsch, ni fattar vad jag menar. Du var ju där bredvid mig. Och jag gör. Och just det var just det. Jag klipp. Det är inte i det här avsnittet. Jag kommer tillbaka när jag är ungefär färdig med netherportalen. Jag vill bara säga det här. Jag spånar vid... jag skulle gå ut från portalen men jag spånar här. Det blir mer nether. Men jag tänker... Jag vill inte vara här. Jag ska gå tillbaka. Jag tänker gå fram och tillbaka nu igen. Det här var ju skitskumt. Alltså, jag vet inte. Om ni vet varför det hände så... Som jag spånar vid ett annat ställe nu, är det jobbigt. Men jag spånar vid samma ställe. Nu går jag in igen. Snälla, snälla, snälla. Kom hem. Kom hem. Snälla. Snälla. Ah. Kom hem. Ah. Ah. Varför ska det ta sån tid? Oj, oh, just. Vart är jag? Igen! Alltså... Jag kör. Det här blir den sämsta video jag gjort i mitt liv.
Jag trodde det här skulle bli en bra video. Jag tycker jag ger en 9. Kanske. Jag vet inte. Men jag kommer tillbaka när allt har löst sig. Vänta. Jag kommer tillbaka när allt har löst sig. Sådana löst sig. Jag har bytt min portal. Men jag vet inte om den funkar. Vänta, jag måste göra så här. Vi måste bygga runt här. Så det blir snyggt här också. Så. Bam. Okej. Du. Nej. Vänta. Vi bygger en trappa upp. Bort med dig, fågel. Jag går in i portalen och hoppas det här funkar. Det kommer ju funka att gå in, men inte ut, det är jag inte säker på. För den pajar ju. Okej, jag är på samma ställe. Nu testar vi att gå in. Vi testar. Snälla, så det funkar. Hoppas det funkar. Ja, snälla att det funkar. Jag gör en video. Vänta, vi går ut. Funkar det? Vad hände? Vart är vi? Vart är... Men alltså, vad hände med mina portaler? Jag slutar videon nu. Hej då. Eller vänta. Jag kan... Men jag tror det får vara slut på den här videon. Så hej då. Tja. 18,6.